Hörde du, jag intervjuar ju människor varje vecka som drabbas utav vargens framfart. Alltså förtvivlade människor som försöker att livnära sig på gröna näringar ute på landet. Hur mycket varg ska vi ha egentligen? Jag har ju en jättestor förståelse för människor ute i bygderna som drabbas av det här. Det är ju inte något som är bra på något sätt, så det är inte försvarbart. Då är frågan hur mycket varg ska vi ha? Ni har ju kommit fram nu till en ytterligare utredning att det skulle räcka med 300. Nu är det ju långt över 400. Ja, det är ju nu två stycken oberoende vetenskapliga analyser som har gjorts som pekar på i stort sett samma riktning, cirka 300 vargar och en invandrad individ vart 50 år. Och vi uppfyller ju det med råge. Vi har ju enligt den sista räkningen 415 vargar. Och vi har också uppfyllt invandringen de sista 5 åren med två stycken invandrade individer. Så att här har vi ju Naturvårdsverket konstaterat att vi har en gynnsam bevarandestatus på vargen och de har också då gett uppdrag till länsstyrelsen att kunna fatta beslut om jakt, licensjakt i vinter. Men då lägger ju de ett förslag om jakt som innebär att vargstammen ska växa ytterligare. Varför reagerar ni inte ni politiker på det här? Men jag vill inte ifrågasätta myndigheternas beslut. Jag har ju ett fullt förtroende för Naturvårdsverket att de tar korrekta beslut kring det här. Och jag ser ju att man också i år, liksom i förra året, har licensjakt. Fjol var det 44 vargar och i år är det 46 vargar. Jag har förtroende för det. Jag ska inte som politiker värdera på antalet vargar som ska skjutas. Det är inte min roll som statsråd, utan det är myndigheterna som har de befogenheterna. Och vi kan inte politiken gå den av den saken hos myndigheterna. Ja, men i slutändan måste det väl bli så att antalet hamnar på ditt bord och andra politikers, eftersom det är ju det frågan handlar om. Hur mycket Ja. varg ska vi ha i landet? Ja, det är ju en delegation som Naturvårdsverket som myndighet har att fatta beslut om det ska ske en licensjakt på varg. Ja, och de ska också besluta om hur många i så fall som ska ske. Och den ordningen har vi i Sverige. Den ordningen har vi haft under en lång tid i Sverige. Och det har inte funnits anledning att förändra den ordningen så att politiken ska göra de avdömningarna om det ska skjutas 30, 40 eller 50 vargar eller 60. Det är inte på politikernas bord, den delen. Det är myndigheterna som hanterar den frågan. Ni har aviserat nu att ni ska ändra tillbaka, så nu ska det bli möjligt för de här vargföreningarna att klaga på frågor om licensjakt på varg i domstol också. Det har ju tidigare inneburit att jakterna har ställts in och inte blivit av, trots att domstol senare konstaterat att det var korrekt att besluta om jakt. Hur blir det i vinter nu? Blir det någon jakt? Det är ju beslutat om en jakt av de här länsstyrelserna och jag utgår ifrån att den jakten i vinter kommer att fullföljas. Sen när det gäller översynen av lagstiftningen kring överprövning så är det någonting som vi har intention att nu under vintern se över det här. Det är ingenting som man kan hafsa igenom, utan en översyn av det här måste göras korrekt och i den ordning som man har när man ser över den här typen av förordningar. Och den intentionen är att under vintern och jag utgår från den jakt som kommer att bedrivas i år, den följer det regelverk som är fastställt där till Naturvårdsverket man kan överpröva om man så vill. Sen vet vi ju av erfarenhet att oaktat vi har den ordningen så har det prövats i olika instanser som haft olika uppfattningar. Förra året i förvaltningsdomstolen som hade en syn och sen var den uppe i kammarrätten som hade en annan syn. Och till och med förra årets jakt är ju inte färdig rättsligt prövats utan den är ju uppe i högsta förvaltningsdomstolen. Så att jag tycker ändå att det finns all anledning att man ser över den här rättsprocessen därför den är väldigt otydlig och oförutsägbar.
Sedan så är det också viktigt att man får också en mycket skyndsam prövning. Och jag tycker inte att risken för att det inte ska bli vargjakt även om man ändrar den juridiska processen minskar. Därför att nu har vi ju ändå som grund två helt oberoende vetenskapliga analyser att vi har en gynnsam bevarande status på vargen. Och de överklagningar som tidigare har varit har jag haft som grund väldigt många gånger att vi i argjakten får inte bedrivas på grund att vi inte har en gynnsam bevarande status. Men nu är det ju faktiskt belagt vid de här två undersökningarna. Så det är ju väldigt tydligt hur vetenskapen ser på de här frågorna. Samtidigt inom EU så pågår ju nu en diskussion om att man skulle förändra art- och habitatdirektivet. Att vargen skulle klassas ner i sitt skydd. Vad gör den svenska regeringen för att påverka det arbetet? Ja, den diskussionen har ju inletts precis. Och det kommer ju att vara en diskussion. Och det finns ju förslag om att den ska klassas ner. Och det kommer givetvis svenska regeringen som alla andra regeringar inom EU att vara med i den diskussionen. Det är självklart. Ja, vad är din uppfattning då? Ska den klassas ner? Ja, det är för tidigt att säga. Jag har precis sett underlaget, eller det inte ens fått underlaget på det, utan jag fick det som information i måndag som det här i samband med att jag var i Bryssel på jordbruksministermötet så hade man fick information, en översiktlig information från jaktdirektörsmötet som hade ägt rum i Prag. Och det är klart att det här ska vi sätta oss in i mer i detalj för att kunna göra de här avvägningarna och bedömningarna. Nu skapas det ju en vargstam i Sverige som blir helt isolerad söder om renskötselområdet och alla bedömare tror väl att människan måste köra in nytt avelsmaterial med bilar och flygplan. Det blir alltså en konstgjord vargstam. Vad är anledningen till att Sverige ska hålla på med det här? Ja, alltså den vetenskapliga analysen som är gjort av båda de oberoende pekar ju på att för att ha en god genetik så krävs det en invandrad individ per 50 år. Och det är ju inte ändå så många, det är inte, och vi har ju faktiskt utfyllt det. Den period, sista 5 åren har vi haft 2 invandrade individer. Hur man exakt praktiskt ska lösa det är ingenting som heller ligger på politikens bord, utan det här är ju en sak som hanteras av våra myndigheter och Naturvårdsverket. Ja, de där 2 du talar om nu, de kördes ju in med bil från Norrbotten, men jag frågar vad som är liksom utgångspunkten. Varför måste Sverige syssla med det här överhuvudtaget? Ja, alltså det är ju att man ska uppfylla art- och habitatdirektivet och där finns ju den här en viss problematik som de vetenskapliga analyserna visar på med kring genetiken. Så att jag kan inte ifrågasätta vetenskapen, har ingen anledning att ifrågasätta vetenskapen och våra myndigheters hantering av den biten. Vad säger ministern om det faktum att Länsstyrelsen i Stockholm nu polisanmäler en djurägare, bland annat för att de inte har satt upp rovdjursavvisande stängsel? Ja, jag har sett det här i media att Länsstyrelsen i Stockholm har gjort den här anmälan. Jag ska inte värdera Länsstyrelsens ställningstagande, men det är klart att jag kan ju inte sticka under stolen att det förvånade mig. Då får jag tacka så hemskt mycket. Ja, skulle du ställa någon fråga om något annat? Nej. Jo, jag hade en fråga till förresten. Den det finns så jätteviktiga frågor kring jakt också. Ja, men vi ska ta... Jo, men du vet, den dagen man inte kan släppa hunden längre, vet du, då är det kört med jakten. Ja, jag vet. Jag vet om den problematiken och jag vet om det är fruktansvärt mycket som hundar som har gått åt mig och får och ta en boskap, till och med hästar. Jag hade en fråga till. Ja. När du tillträdde för mer än ett år sedan så sa du att ni skulle ändra tillbaks om fjälljakten. Att svenskar skulle få företräde uppe på fjället. När hände det någonting i den frågan?
Det är en fråga som jag tog tag i direkt när jag tillträdde som statsråd. Att se över hela den lagstiftningen kring fjälljakten. Den är oerhört viktig att vi belyser ordentligt. Det finns en viss en komplikation med där också som berör EU-lagstiftning. Men vi arbetar med frågan och jag bedömer att vi inom mycket kort tid kommer att skicka ut en promemoria på remiss kring detta och då kommer vi få in remissinstansernas synpunkt. Men ambitionen är att återgå till det som vi hade för 2007 i den formen. Vi ska nu slutföra promemoriearbetet, skicka ut den på remiss och också få remissinstansernas syn på innan vi då fattar ett slutligt beslut. Men jag ser det som finns goda förutsättningar att gå tillbaka till någonting som liknar det som vi hade 2007. Ja, men då får jag tacka så hemskt mycket. Ja, det är en viktig jakt det där också. Ja, tack ska du ha. Hej då. Vi hörde landsbygdsminister Sven-Erik Bucht. Jag heter Mikael Moilanen.